Den man som misstänks för knivattackerna i Vetlanda i början på mars åtalades idag i Eksjö tingsrätt. Det meddelar Åklagarmyndigheten. 22-åringen misstänks för sju fall av mordförsök efter att ha attackerat på fem olika platser i ett område i centrala Vetlanda. 22-åringen kom till Sverige som flykting 2016 och när dådet skedde väntade han på svar efter att ha ansökt om ett förlängt uppehållstillstånd. Rättegången kommer att hållas i säkerhetssalen i Jönköping tingsrätt och inleds den 21 maj.